Välkomna till geovloggen. Idag ska vi logga lite challenge-cacher längs med en slinga här ute på Östgötaslätten. Men mitt jobb kommer vara att köra och Harris kommer hoppa ut och in i bilen för att logga dem. Och då tänkte jag, då är det bra läge till att prata om mål. Jag ska gå igenom förra årets mål och se vilka vi klarade och inte. Och sen ska jag skulle lista årets mål. För det är ju nytt geocaching-år helt enkelt, 2026. Så häng med nu så ska vi se hur det har gått och hur det kommer gå. Nu är Karis ute och loggar en cache där vid en skylt där borta. Och medan hon gör det så tänkte jag att vi går igenom de målen som vi klarade förra året. Jag tänker att vi går igenom lite snabbt så vi kan gå på årets mål. Vi skulle logga 3 typer i 5 kommuner. Det klarade vi i mars. Woo! Sen skulle vi logga 26 stycken cacher med attribut teamwork. Det klarade vi också i maj. Sen skulle vi logga 36 stycken spöken, alltså virtuella. Det klarade vi. Vi hade 54 stycken i december, så det var det några till när vi var i Helsingfors. Sen skulle vi logga ett Sito-event i januari och det klarade vi i januari. Haha, surprise! Vi skulle också lösa 72 stycken labbar i januari. Det gjorde vi med. Och vi skulle ta 69 stycken cacher med terräng 1, vilket vi löste. Vi fortsätter. Vi skulle ha 9 stycken med storleken stor och den klarade vi. Vi skulle ha en Where I Go i februari och den klarade vi också i februari. Mysskalendern, den klarade vi. Nu fick vi följa med på en runda till Katrineholm. Och sen skulle vi logga 69 cacher med terräng 4 eller högre. Och den har vi också klarat. Woo! Och nej. Vi skulle logga 965 mystar. Vilket vi också klarade den 12 december. Det var 1168 stycken. Vilken grej! Och på tal om mystar så skulle vi logga 7 mystar i rad, alltså en hel vecka. Och det klarade vi också. Sen avslutade vi med att logga en Sito i ett annat land. Och det blev i Norge när vi åkte till blockpartyt. Jag hoppas att ni tittar på, för det var en ganska intressant video. Jag kommer länka till de här videorna nere i beskrivningen så kan ni gå in och titta på dem igen. Men nu ska vi snart åka vidare för Karis håller på att logga en cache där bakom en skylt. Och vid nästa stopp så kommer jag nu gå igenom då årets mål. De är ganska intressanta. Det är inte lika många som förra året, men det är ett par stycken vi ska ta sikte på. Nu åker vi vidare. Och där kommer vi fram till nästa challenge som vi behövde logga. Och för att klara det här så behöver man ha loggat 100 mystar i varje månad. Klarar jag det? Det är frågan. Vi går in i checken här och kollar. Den var grön! Yes! Ja, då får jag logga den. Då ska vi spara ner den. Yes. Hade jag inte klarat den så hade jag varit tvungen att spara den i ett dokument. Och följa upp den. Nu åker vi. Vitt. Vart man den tittar. Karis är ute och fiskar ner en cache från en skylt. Där borta är hon. Och medan hon gör det så tänkte jag att vi skulle ta och titta på vårt första mål för 2026. Vi håller på med olika kalendrar som ni kanske har märkt. Och målet för det här året ska vara att klara Other-kalendern. Vi har så här mycket kvar. Så det är en del. Och samtidigt som vi gör den så ska vi försöka lösa event också. Eller alltså inte lösa den utan liksom lägga på mer event. Totalt på de dagarna som vi behöver event. Så vi får både Other och event på samma dag. Smart va? Sen ska Karis logga en cache den 18 januari och den 5 mars. Hon behöver någonting det datumet. Och sen så ska vi logga 8 typer alla 31 dagar. Och där har vi lite kvar. Vi behöver en Where I Go eller Sito den 22. Och vi behöver även där den 23. Och så behöver vi ett Sito eller Letterbox den 31. Nu är hon klar här så vi fortsätter till nästa cache och så går vi igenom resten av målet där. Nu är vi på väg till sista cachen för idag. Det ska bli en liten challenge återigen och vi vill logga multikalendern. Men innan vi avslutar idag så ska vi avsluta målet för 2026. Vi ska hitta D-matriser med storlek små. Jag tror vi har 4 stycken kvar. Så det ska nog gå att lösa. Sen ska vi hitta 100 cacher i Linköping. Och 150 cacher i Motala. I den här videon så har vi varit både i Linköping och i Norrköping. Men inte så många, kanske bara en 20-tal. Sen ska vi hitta 37 stycken Earth cacher. Det var många, men det ska nog gå att lösa. Kräver sin planering. Sen ska vi hitta 32 stycken virtuella. Det kommer också kräva en hel del planering. Men vet ni vad? Det kommer ju nya virtuella nu under 2026. HQ kommer skicka ut några nya nu i början på februari. Så det ska bli intressant att följa utvecklingen på det. Sen ska vi vara med på 27 vanliga event. Så bjud in oss. Vart vill ni ska komma? Nere i Skåne, upp i norr.
Vi har inga planer för 2026, så bjud in oss någonstans bara. Det är dit ni vill ska komma. Sen ska vi försöka delta på ett mega-event. Det kunde vi inte göra under förra året. Det var ett lottparty istället och det är ju lika trevligt. Så det ska vi försöka få till i år. Sen ska vi logga 150 cacher med attributet Powertrail. Så jag behöver fler cacher ute i skogarna så det går fort att logga. Sen har jag ett ganska stort mål som Karis inte riktigt är så förtjust i. Men jag tänker att det är ett mål. Når jag det så når jag det. Vi får se liksom. Jag ska logga totalt 20 000 cacher. Jag har nu ungefär runt 16 000. Så jag behöver alltså logga ungefär 4 000 till det här året. Om det är möjligt. Det låter väl vara osagt. Jag låter det liksom bara vara ett långsiktigt mål. Så får vi se om vi löser det. Så heja på mig. Nu vill jag veta era mål för 2026. Skriv gärna i kommentaren. Skicka DM på Instagram eller Facebook eller vart som helst. TikTok. Jag vill veta vad ni har för mål för 2026. Små eller stora. Spelar ingen roll. Skriv. Och ett mål kan vara som ni redan kan klara nu. Det är att trycka på prenumerera, gilla och dela inlägget. Så hörs vi snart igen på nya äventyr. Ett event här, där eller vart som helst. Hej då!